Under sommaren 2014 har personal från Värmlands museum genomfört en skärgårdsinventering i norra Vänern på uppdrag av Hammarö kommun. Vi påträffar en mängd kulturmiljöer och lämningar. Och det rör sig bland annat om sjömärken, hamnar och fiskebodar. Ett annat spännande inslag var så kallade tomtningar, som är ett samlingsnamn för enklare lämningar efter byggnader kopplade till jakt och fiske. Ja, vi befinner oss på en väldigt liten ö, så långt ut man kan komma i Hammarö skärgård. På den här ön finns det alltså lämningar från, ja, maritima lämningar som beskriver hur man har nyttjat den här platsen för fiske. Lång tid tillbaka i tiden, men även så långt fram som till 1800-1900-talet. Här finns också lämningar som visar på sjöfartens betydelse. Vi har ett kummel från, som skulle kunna vara från 1700-1800-talet. Det vi ser här, det är en äldre form av fiskebod, kan man säga, jaktfiskestuga, som kallas för tomtning. Sådana här tomtningar har man framförallt tidigare påträffat längs Sveriges väst- och östkuster. Och de är väldigt ovanliga i insjösystem i Sverige, vilket antagligen beror på att man inte har letat efter dem. Just den här tomtningen då, den är ungefär 4 meter i diameter och består av stenvallar, som ni kan se här runt mig. Den är ungefär 4 meter i diameter. Till viss del så har man utnyttjat större stenblock som väggar i den här enkla kojan. Och annars har man byggt med större stenar. Det finns också en mindre ingång här borta. Vi har även ett vitmålat kummel i betong från 1900-talet som visar på den här karga lilla öns betydelse under väldigt lång tid.